Vargen har tagit över på biograferna. Och vi har pratat med regissör och skådespelare om hur man gör en film om renskötare trovärdig, trots att du själv inte är en. Inspelningen var ovanlig, eftersom den ägde rum där filmen faktiskt utspelar sig. En sån här produktion kräver en stor logistik. Därför att ska man filma på Karlfjället så finns det inga vägar dit. Utan man måste ta sig dit på skoter. Och ett filmteam är, som ni kanske vet, ganska omfattande. Mycket folk inblandat. Så att det blir en 15 skotrar som ska iväg någonstans. Och bara att hitta en plats. Och det ska vara rimligt väder. Man måste få med sig alla prylar. För man har inte tid att åka och hämta den där grejen som man glömde. Så att det är en komplicerad logistik. Där borde du ta och tala med Matsen om. Mats? Inte så han heter, Carney. Slut! Både Mats och jag vill att han ska få det bättre än så här. Rollbesättningen gick ut på att hitta skådespelare som hade någon sorts förankring i det språk som talas utanför Östersund. Som sydsamen Clemens valdes Los Angeles-bon Peter Stormare, som ursprungligen kommer från Hälsingland. Ja, just att jag är därifrån, jag får prata på norrländska eller på hälsingska, jag får tala på mitt, liksom som man fick tala som barn. För när man börjar med teater så fick man inte tala. Nu måste man lära sig rikssvenska och tala som stockholman. Nej, inte som stockholm, men rikssvenska i alla fall. Så att det var kärleken till Norrland och kärleken till de här människorna. Och att det inte var liksom bara plastdunkar och hembränt och snus och mus och brännvin. Utan det handlar om en liten westernfilm liksom, på något sätt. Men just att det handlar om människor som vågar ställa sig upp och säga ifrån. Daniel Alfredsson har inte velat göra ett inlägg i den infekterade vargdebatten, utan en film om människor som lever i glesbygden. För att göra berättelsen trovärdig behövde han en riktigt bra skådespelare, men behövde även vara en bra regissör. Riktigt bra skådespelare som Peter är personer med stor integritet och en stark vilja. Och ju större som liksom ambition som finns, just bättre förutsättningar finns det för att en film ska bli bra. Och det är svårt att hoppa in i huvudet, så det är bra med en regissör som förklarar lite och sedan säger han, men gör det på ditt sätt på något sätt. Och sen får han säga om det är bra eller dåligt, så Daniel är bra på att säga, nej det blir lite för mycket, ta ner det lite eller höj det lite. Han är väldigt enkel och bra i sina regidirektiv och det är bra. Man avskyr sådana här regissörer som ska ta en om axeln och gå en runt och prata sig. Kan du tänka dig in i, har du barn själv liksom, som har dött så, och sånt där. Och tänk på att det, och du vet, det är bara psykologi och det klarar inte jag. Då får jag så här. Så säger jag, kan du säga, ska jag säga hög eller ska jag säga det lägre? Ska jag vara gladare eller ska jag vara mer ledsen? Det är mycket, säg något enkelt till mig. För sån här psykologi, det förstår jag inte. Nykomlingen Robin Lundberg har ingen tidigare skådespelarerfarenhet. Han hittade till filmen Varg genom en annons. Han jämför provfilmningarna med deltävlingarna i Idol och var till slut i final. Och då var det som att jag skulle sitta, scenen såg ut att jag skulle låtsas sitta framför tvn och titta. Bara slöja och titta så här. Sen då skulle han komma in genom rummet, knäppa av tvn och slå upp en tidning. Då skulle jag skrika åt han vad fan han håller på med. Och ja, det var svårt, men det blev bra. Man fick som tänka sig hur man agerar själv hemma när det händer något liknande. Har det gått att göra filmen trovärdig, trots att utbudet av samiska skådespelare inte varit så stort? Ja, det tycker i alla fall renskötarna som var med på inspelningsplatsen. Förra året, då förlorade vi 53 renar. Och år vet vi fan hur många vi har förlorat. Man kan ju undra vem det är som är fan utrotningshotad.